Hej hopp, vi är förfesta hemma. Eller vi väntar, ja Malin är på G. Alltså vi har typ druckit lika mycket sprit som vi ens har med oss. Eller lika mycket cider. Så här ser jag ut, jag har klippt mig idag. Jag har klippt mig. Kolla, nej vad fan, jag hittar inte ens det jag klippt. Kolla, ser ni de där korta bitarna? Det där har jag klippt mig. Inte vet varför, men det kändes bra. Vi skulle på beachfest hos Abbe eller nere vid hamnen, men vädret är inte så där jättebra, kanske inte syns, men det är spöregna typ. Så vi ska vara hemma hos Abbe i Västerhamnen. Karo är på väg, så vi ska. Här har vi vår alkohol vi ska med oss. Nej, inte kakorna. Ja, två vinflaskor och sex cider, starkcider. Vi hoppas att det räcker eftersom vi än har druckit tre starkcider var. Ja, men det var väl allt för oss idag, Malin, eller? Ja. Vi bloggar säkerligen, eller videofilmar säkerligen. Det gör vi inte.